När jag gick i mellanstadiet, då kom det en tjej till vår klass. Hon sa till oss, på onsdagar då träffas vi i kyrkan inne i stan. Och det finns en massa roliga aktiviteter för er att välja mellan. Så kom gärna dit och ta med en kompis. Och jag tyckte det här lät väldigt häftigt. Så jag tog med min bästa kompis Mats. Vi hoppade upp på våra boxstyrecyklar, ni vet sådär, 80-tal. Och så cyklade vi in till kyrkan. Och utanför lokalen där jag skulle vara så hade det redan samlats flera killar som stod på kö. Vi var alla där för att vara med i närradiogruppen. Så när dörren öppnades så fick vi se vinylspelarna, rullbandspelarna, mixerbordet och i mitten så stod våran ledare Håkan. Håkan sa till oss att det här närradiogruppen, den är till för er. Ni ska få göra ett eget radioprogram. Ni får ta med era egna skivor, spela in intervjuer om ni vill. Och jag är här för att ni ska lyckas. För att det ska bli ett riktigt bra program. Och vi satte oss ner och började spåna och hitta på idéer. Men en bit in i hösten så blev vi färre och färre i den här gruppen. Och mot slutet av hösten så var det faktiskt bara jag och Håkan kvar. Världens minsta grupp. Och vid det läget så tänker jag att Håkan lika gärna kunde ha sagt att Magnus, det blev inte så mycket av grupp det här. Jag har ordnat en plats i pärlplattegruppen istället. Men det gjorde inte Håkan. Han gjorde precis tvärtom. Han sa så här, Magnus, nu är det bara du och jag och nu ska vi göra det här programmet så bra som vi bara kan. Du har en massa bra idéer, så nu gör vi det. Och så spelade vi in programmet. Vi lever i ett samhälle där det handlar om att prestera, leverera, bli flera. Men tänk om det händer någonting med det där när man lär känna Jesus och hans sätt att vara ledare. Att det kommer att handla om att få andra människor att växa, inte bara mitt eget. Det var det jag såg hos Håkan. Därför vill jag vara ledare bland barn och unga för att få dem att växa i sina liv.